Start. De är iväg. De är iväg i Taba Media Group Svenskt 1000 Guinness 2018. Jättefin start från Nio Monza. Invändigt så nummer 3 Cisara, 2 Queen Historil. Bra iväg också 13 Steps Wine. Sist iväg nummer 11 Rita, 5 Barefoot. Också långsam ut 8 Delacour, 12 Ronja. Det är nummer 3, Cisara, som anför fältet när de strax bara har lite kvar av den bortre långsidan och går in i böjen. Utvändigt trycker då nummer 9, Monza. Bakom där så hittar ni 2 Queen Historil. 2 Queen Historil har utvändigt om sig 4 Light Treading, som nu har smygit mellan hästar. Utvändigt om den finns nummer 13 Steps Divine. Mellan hästar 7 Fingerprints. Utvändigt om den 6 Chantou. Ännu längre ut nummer 15 Miss Maybach, som anfaller i vida spår. 10 Sofie, Tante Tove avvaktar. 12 Ronja börjar väl att ridas. 5 Barefoot tar svårt. Nummer 9 8 Delacour. Och nummer 11 Arita är där bak tillsammans med Tante Tove. När det börjar dra ihop sig och de svänger in på upplopp, och nu kommer de i alla spår. Det är rena kavallerichocken där framme. Fortfarande 9 Monza. Invändigt finns nummer 2 Queen Historil. 2 Queen Historil har fått luckan. Invändigt om 9 Monza. Mellan hästar försöker 3 Cisara att komma igen. 3 Cisara har spårat, men nu är krafterna slut. Ser det ut som när 2 Queen Historil sprintar undan. 13 Steps Divine, 6 Chantou. Nummer 9 Monza avslutar bra, men 2 Queen Historil är ju förkrossande. 2 Queen Historil. Elione Chavez vinner. Svensk.